Oh, Steve, min passion, min favorit. Du träffar alltid rätt, min egen lille jultomte. Min amazonkvinna, skål för 15 underbara år. Jerry hade tur. Hans föräldrar firade sin bröllopsdag och hade varken ögon eller öron för något annat än varandra. Bordtennis. Jag gillar bordtennis. Jerry tittar bedrövat på det som varit hans sista hela pingisboll. Aj! Aj! Vad i helvete! Är det en tjuv? Är det någon som försöker bryta sig in? Min steaming passion. Här nu! Hela droppen!